Hej och varmt välkomna hit till Sverige Live här på Vision Sverige. Hörrni, ikväll så har vi två stycken spännande gäster och lite olika gäster med oss. Vi har Christian Mölk som är pingstpastor uppe i Härnösand och för de flesta runt om i Sverige känd idag för hans arbete bland och framförallt för konvertiter som du vet utvisas i väldigt hög grad i Sverige och de utvisas till misshandel, förföljelse och rent av döden. Afghanistan till exempel är ett land som räknas som ett av de farligaste länderna för kristna att leva i och dit utvisar vi kristna idag i Sverige. Vi ska tala om det. Vi har också med oss Magdalena Storsjö som du kanske sett på Facebook. Hon är känd där för en grupp där hon delade tilltal från Herren under 4-årsperiod. Och hon har en väldigt stark stor vittnesbörd. Vi ska få höra från henne och tala med henne just om vad Jesus gör och hur vi kan ha relation med honom. Kommer bli väldigt starkt tror jag. Så varmt välkomna hit verkligen. Hörru, vi ska börja som vi alltid gör. Börja med lovsång. Sen så dyker vi ner i Guds ord. Så varmt välkommen hit. Du, jag vill bara dela några korta ord med dig från Bibeln. Och jag ska bara läsa först här. Från tredje Moseboken kapitel 6. Och vers 12 och framåt. Och det som handlar det här om det är hur Herren, Gudfadern, han berättar för Israels folk hur de ska tillbe honom. Och de håller på att bygga templet, eller snarare tabernaklet, det här tältet där Guds närvaro var. Där Herren bodde bland sitt folk och där de offrade, va? Och de hade alla tempelriter som var tvungna att ha. Och sen så de hade ju ett tält där som de gick runt med, vet du. Tabernaklet som var bland Israels folk. Och sen på kung Davids tid, och här är ett par hundra år senare, så bygger de ett tempel. Snarare David vill bygga tempel. Han får inte, för mycket blod på sina händer. Men kung Salomo får bygga templet, va? Så bygger de upp det här, reser upp det här stora, vackra, majestätiska templet där Guds härlighet bodde. Och det är också en bild för våra kristna liv, ditt och mitt liv idag. För Jesus säger, och Gud säger i sitt ord, att du och jag är en helig andes tempel. Men vi läser först här bara. Här är alltså instruktioner om templet. Och det handlar om elden på templet. Från vers 12. Men elden på altaret skall hållas brinnande och inte slockna. Varje morgon ska prästen där antända ny ved och ovanpå veden ska han lägga brännoffret och bränna fettstyckena av gemenskapsoffret. Elden ska alltid hållas brinnande på altaret. Den får aldrig slockna, den får inte slockna, står det här. Och jag bara tänker på det som jag har lärt mig från grunden, säkert också hört det. Att om någonting står på en gång i Bibeln så är det viktigt. Om det står två gånger i Bibeln så är det mycket viktigt. Och här är en upprepning på kort tid. Vers 12. Men elden på altaret ska hållas brinnande och får inte slockna. En vers senare, återigen. Elden ska alltid hållas brinnande på altaret. Den får inte slockna. En upprepning. Det är viktigt. Låt inte elden slockna. Och varje morgon så ska prästen där antända ny ved. Det vill säga han ska lägga ny ved på elden och antända den. Han ska tillföra mer bränsle varje morgon. Det är alltså varje dag. Och det är så han startar dagen i templet. Ny ved så det kan brinna ännu längre på altaret. Ved brinner upp, vet du. Eld slocknar om inte det får någon näring till. Så det behöver syre och någonting som måste brinna. Det ska tillföras. Så här är instruktionerna
för templet i det gamla förbundet. Jag bara läser en gång till. Men elden på altaret skall hållas brinnande. Den får inte slockna. Varje morgon ska prästen där antända ny ved. Och ovanpå veden ska han lägga brännoffret och bränna fettstyckena av gemenskapsoffret. Vi ger oss själva till Gud hela tiden, va? Varje dag. Inte bara en gång när vi var 15, men varje dag. Elden ska alltid hållas brinnande på altaret. Den får inte slockna. Och jag bara tar med dig till 1 Korinthierbrevet 3:16. Då står det så här, bara det som jag sa tidigare. Vet inte ni att ni är ett Guds tempel och att Guds ande bor i er? Du och jag, när vi tar emot Jesus, vi är hans tempel. Så här kan vi ta instruktioner då. Det går inte att plocka ut helt upp och ner, rakt upp och ner. Men vi tar ändå principerna från gamla förbundet och lägger dem på våra liv. Inte det lagiska, men principerna om hur det skulle vara uppställt och ordnat. Och jag bara tänker på våra liv som kristna. Jag tänker på våra liv som församling. Jag tänker på väckelser. Och det här är något som jag burit med mig under ett par veckors tid nu. Hur lätt det är att väckelser dör ut. Och varje väckelse där Gud rör sig starkt börjar med mitt liv. Vi måste säga, Gud använder mig. Det är så lätt att man går in i rutiner. Jag kanske blev tänd av Herren för flera år sedan. Var med om en väckelse, en period och Gud rörde starkt då. Jag minns hur lätt det var att lovsjunga, hur gott det var att be. Och sen så tänker jag att bara för att jag har de åsikterna, bara för att jag har de principerna, så tänker jag, men jag tillhör ju dem. Men det är så lätt att vi glider ifrån, att bara för att det finns en plats där det kan brinna, finns det ny ved på altaret för idag. Jag minns en gång när jag var på ett möte, tal med ett antal lovsångsledare. Och så sitter vi och pratar om olika sätt att lovsjunga, tal om lovsång, olika bitar. Och så är det någon som kommer ihåg det på 80- och 90-talet. Men tänk, wow, kommer du ihåg hur vi sjöng i tungor och vi sjöng ut i tungotal och vi sjöng i anden och det var så gott och så starkt. Och varför gör inte vi det nu längre? Och jag satt där och höll tyst men tänkte, ja, kära vänner, varför gör inte ni det nu längre? Det är så lätt att man ser någon som varit brinnande i anden och predikat evangeliet, blivit nyfrälst och predikar och bara lyser honom. Men sen så blir man en mogen kristen. Det är inte mogen, det är död. Och sluta sjunga lovsång öppet. Sluta predika om Jesus öppet. Det är inte mognad, det är död. Då brinner inte elden varje morgon. Jag tänker på Uppenbarelseboken, du vet, ett av breven här, att vi ska hålla vår kärlek i liv. Det är brevet till Efesus. Men ett, det har jag emot dig, att du har övergett din första kärlek. Grejen är att det här är en fin församling i Efesus. Om man läser församlingen i Efesos och ser vad som vad Gud säger till dem. Det här är vad Gud, vad Jesu ande säger till den församlingen. Så är det bra saker. Ska vi titta på en sån församling. Du ska få höra vad Herren säger till Efesos. Och så har vi sagt att wow, det här är en bra församling. Lyssna på detta. Jag känner dina gärningar, ditt arbete. De här har jobbat för Herren. Din uthållighet. Det är många som inte är uthålliga i Sverige idag. Efesos, var uthålliga. Det här är en bra sak. Det är någonting som vi behöver i Sverige. Det som de hade. Vi behöver uthållighet. Och jag vet, säger Herren vidare, att du inte kan tåla onda människor. Det är urskiljning. Det är gott. De brinner för det goda. Och du har prövat dem som kallar sig apostlar men inte är det. De har urskiljning igen för ledare. Och du har funnit dem i lögnare. De kan urskilja vad som är rätt och sant och fel här, va? Ja, du är uthållig igen. Återigen som jag sa tidigare. Om Herren säger det en gång är viktigt, sen två gånger så är det jätteviktigt. Här igen.
återkommer det. Ja, du är uthållig och du har uthärdat mycket för mitt namns skull. De har stått emot spott och spe, stått upp för Jesus. Och du har inte tröttnat. Det här är ju en fantastisk, underbar församling. Vi skulle sett vad de gör. Det skulle ha varit en framstående kyrka som har stått upp, och inte bara en gång. De gör det fortfarande, de gör det idag när det här skrivs. De har ett hjärta för Jesus, verkar det som. Men det har jag emot dig, att du har övergett din första kärlek. Trots att de var uthålliga, att de uthärdar, att de har urskiljning och allt det här som du och jag och våra församlingar behöver i Sverige, så hade de en sak. De hade övergett sin första kärlek. Kom tillbaka till den första kärleken. Och det är så lätt att vi tänker att men jag har det här, att jag har tungotal. Men använder du tungotalet? Du kan sjunga i anden. Ja, men sjunger du i anden idag? Du har sett många helanden. Ja, men ser du helanden idag? Vi behöver hålla elden vid liv. Du och jag får inte ta väckelse för givet. Bara för att vi tycker om väckelse, för att vi brinner, för att vi tror på det och går i bräschen för det. Att vi inte tar Guds nåd för given. Att vi inte tar Guds andes närvaro för given. Att vi inte tar bönen för given. Att vi inte tar liksom att leva i bönen och här starka för givet. Att vi tänker, men jag har det. Ja, du kanske har det, men använder du det? Det här är min uppmaning till dig, och jag tror att vi behöver fånga det här. För han är så underbar, han är så värdefull, att vi går till honom varje dag. Att vi, om jag hittar till Jesus, men gå dit varje dag till den här kammaren på rummet. Stäng om dig, var med honom. Gå ut, predika från taken. Jesus älskar dig, han har en plan för ditt liv. Låt oss tillsammans hålla elden på altaret brinnande. Och vi ska ha en väckelse, jag slutar med detta. Så många väckelser som vi har haft i Sverige och runt om i världen har varit vågor som har dött ut. De är en stund, de brinner till, många blir frälsta, men sen tar det slut. Jag vill inte ha sådana mer. Jag vill ha en väckelse som ökar och ökar och ökar. Låt oss vara ett sådant folk som ber den bönen och går efter det. Att vi aktiverar vårt tro. Att vi är som Petrus, att vi går utanför båten. Låt oss vara sådana som ber om Herre mer. Herre, tänd min eld. Lev i mig. Låt mig få vara med dig varje dag i evighet. I Jesu namn hör nu. Amen. Gud välsigne dig. Så då har jag här med mig Christian Mörk i studion. Stort, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Gud välsigne bara säga på en gång för det du gör. Tack. Jättekul att ha det här. Hedrande verkligen. Du gör ett viktigt jobb, så jag är så glad att ha med dig här. Och det som du gör är så viktigt också, så vi vill bara lyfta fram det verkligen. Mm. Så tack att du har kommit och tagit dig tiden. Tack för att jag fick komma. Verkligen. Men Christian, kort bara för de som inte känner dig. Ja. Innan vi dyker ner i det som vi ska tala om här. Men vem är Christian Mörk? Ja, jag är pastor och föreståndare i Pingstkyrkan i Härnösand. Sen ett drygt år tillbaka. Mm. Innan det så var jag pastor i Pingstkyrkan i Timrå. Just det. Innan det så läste jag teologi i Örebro. Missionsskolan där. Kul. Innan det var jag i Småland och så vidare och jobba. Och blev väl en aktiv lärjunge till Jesus ungefär när jag var 18. Just det. För snart 20 år sedan. Ja, tiden går. Mm. Fan, har du ångrat det beslutet att följa Jesus? Nej, det har ju ändå haft en ganska stor påverkan på mitt liv till det bättre. Så att jag är ganska nöjd med det beslutet. Wow. Mm. Bara fråga kort, hur blev du kristen? Ja. Det finns en bakgrund. Ja, det är lite blandat så här. Alltså, min pappa är ju från Österrike. Just det. Och han, vad ska man säga, rymde hemifrån under ganska jobbiga förhållanden. Mm. Och kom till, efter mycket fram och tillbaka, till Israel. Okay. Där han träffade min mamma som kommer från Örebro. Och båda de var ganska nyfrälsta vid den tiden. Blev kära, gravida och flyttade till Sverige. Och då föddes min stora syster. Just det. Och sen föddes jag. Och vi växte upp i ett ganska troende hem. Liksom, med en nyfrälst kärlek till Jesus. Mm. Sådär, så som jag uppfattat det. Men någonting gick snett. Och
De hamnade i någon församling som inte var sund. Mm. Vilket gjorde att de gick ur församlingen, lämnade kyrklighet. Just, så växte upp med en tro på Jesus i hemmet. Just det. Men inte i kyrkan. Just det. Mm. Men sen när jag var 18 ungefär, då mötte jag Jesus själv personligen och valde att gå med i en församling. Mm. Var det i en församling som mötte Jesus eller var det på... Hur mötte du honom? Det var en annan historia. Det har också med Israel att göra. Jag både är född och lever tack vare Israel och är också född på nytt tack vare Israel. Wow. För att det var så att min stora syster Jessica då var i Israel ett år av olika omständigheter, olika skäl. Och där fick hon höra talas om andedopet och blev andedöpt där i Israel. Wow. Och när hon kom hem igen till Sverige så tyckte hon att hon ville att jag också skulle bli det. Och det ville inte jag först. För jag tyckte det var... Jag förstod inte varför egentligen. Men i samband med det så började Gud kalla på mig. Och dra i mig till kyrkan faktiskt. Så jag sa nej till min syster men jag kunde inte säga nej till Herren. När han väl drog i mig så... Till slut accepterade jag att följa honom. Mm. Gick till kyrkan, frågade om jag kunde få bli andedöpt. Och de bad för mig och jag blev det. Och sen dess är det liksom, har jag följt Jesus. Wow. Mm. Fantastiskt. Tack Jesus alltså. Mm. Men men nu är du pastor i Härnösand. Ja, det stämmer. Och jag känner dig från att jag har sett ett brinnande engagemang för konvertiter. Folk som har varit muslimer eller kommer från sån bakgrund som blir kristna och sen blir utvisade. Mm. Och nyligen i din församling så var det två medlemmar som flydde. Ja, så skulle man kunna kalla det. Vi hade ett jättejobbigt samtal förra veckan. En afghansk medlem i församlingen som har varit medlem länge och som har fått växa i sin tro och allting sånt. Och som har fått alla sina avslag. Och ska... På en lång följd. Ja, och så ska han utvisas då. Och om han utvisas så riskerar han ju faktiskt döden i Afghanistan. Om folk får veta att han är kristen. Så han, det är ju inte ett alternativ. Så han valde att helt enkelt fly Sverige för att slippa bli utvisad. Tänk att vi har människor som flyr Sverige idag. Det känns ju helt absurt. Ett faktum. Ja, men han gjorde det. Och jag minns, det var så otroligt jobbigt sista samtal liksom. Mm. Han berättade för dig då? Ja, men liksom vi gick igenom allting och fanns det någon väg, fanns det något kvar att göra, finns det någonting kvar? Och det, han avslutade med att säga, det enda jag har kvar nu, det är Jesus. Mm. Och sen såg jag på honom att han måste lämna nu, liksom. Han har inget alternativ kvar. Så han har lämnat Sverige för att försöka någon annanstans, liksom. Mm. Mycket tragiskt. Och det tyvärr är det här situationen vi har hamnat i nu i Sverige. Mm. Att våra medlemmar måste fly landet liksom. Mm. För att annars riskerar de att utvisas av Sverige. Mm. Vad beror det på, tycker du? Eller tänker du? Vad sa du? Vad beror det på, tänker du? Det här är ju ett jättestort problem som bottnar i att Migrationsverket har en skev uppfattning av vad det är som gör att en person är kristen. Mm. Därför att är du kristen och riskerar förföljelse, då ska du naturligtvis inte utvisas till förföljelse. Det bryter ju mot mänskliga rättigheter, det bryter mot svenska utlänningslagen, det bryter ju mot sunt förnuft också. Mm. Men på något sätt verkar det som att Sverige nästan vill utvisa så många som möjligt av den här kategorin människor. Och då försöker de hitta skäl till varför någon de inte ska få stanna. Och det tycker jag är väldigt, väldigt sorgligt och tråkigt att Sverige har blivit så, faktiskt. Mm. Just det. Och det har ju varit en stor debatt, framförallt under det här året, sedan 2019 någonstans, så börjar det här explodera, kan man säga. Sveriges kristna råd
Jag hade manifestationer om det. Våra vänner Mikael och Grenholm och också Andreas Lundström vet jag, de gjorde en hemsida. Det är jättemånga, var det 90 000? Det var i alla fall väldigt, väldigt många som gjorde ett test på bara några dagar. Mm. Där de tog olika frågor som de har mött från Migrationsverket, satt ihop det till ett test och gjorde ett test liksom. Ja. Är du kristen? Klar deras frågor. Och det var liksom en skandal av det som briserade. Och det var mycket snack, det har varit mycket brev. Och nu har det gått ett tag. Mm. Har jag haft, det är väl få som har missat det. Mm. Har vi haft någon process där, tycker du? Har det kommit framåt, bakåt? Eller, vart är vi? April 2019. Vart är vi nu? Ja, efter det så... för det första så var det många som inte trodde på Mikael Grenholms test. Ja, det var påfallande många som sa att det där är ju... De menar att det här kan inte stämma, man kan inte ställa så dumma frågor. Och jag har varit lite sned på det där faktiskt, för jag tyckte att de påstår indirekt att han ljuger liksom. Så jag bestämde mig för, nej men jag har läst många protokoll, jag vet att det finns mycket bizarra saker i de där protokollen och besluten. Så jag bestämde mig faktiskt för att leta rätt på ett antal sådana där konstiga citat och publicera på min Facebook-sida. Och det fick också ett väldigt stort genomslag. Och jag har ju några med mig. Jag kan ta dem alldeles strax. Vi tar en kort paus här. Vi ska komma tillbaka till dem och se vad de faktiskt har sagt. Det låter bra. Så kolla på ett kort inslag här med William. Kolla på det och sen är vi snart tillbaka här. Jag ska bara höra det som är ganska tråkigt faktiskt, men ändå gripande. Oh, gripande är helt fel ord egentligen. Men vad som händer i Sverige just nu. Häng kvar. En sak som kan verkligen hindra oss från att verkligen gå i allt det som Gud har för oss är rädsla. Jag är en person, jag är typ rädd för allt. Det är skitjobbigt och jag tror att du kan känna igen dig i det. I mycket av det som Gud kallar oss till så är vår första respons är liksom, nej, jag är för rädd, jag kan inte göra det här. Men grejen är så här, i Jesaja 41, 12 verser framåt så står det så här. Du ska söka efter dina motståndare men inte finna dem. Det som strider mot dig ska gå under och bli till intet. För jag är Herren din Gud som tar din högra hand och säger till dig, var inte rädd, jag hjälper dig. Var inte rädd, du mask Jakob, ni Israels män, jag hjälper dig, säger Herren. Israels helige är din återlösare. Se, jag gör dig till en ny trösksläde med skarpa taggar. Du ska tröska sönder berg och krossa dem till stoft och göra höjder till agnar. Du ska kasta dem med kastskovel och vinden ska föra dem bort och stormen skingra dem. Och du själv ska jubla i Herren, ha din ära i Israels helige. Så när du är rädd, när du möter den här rädslan, så kan du bara påminna dig om det som står i Guds ord. Att Gud säger, jag är med dig. Jag hjälper dig. Var inte rädd. Och det intressanta med det här bibelstycket är att med en trösksläde, vad gör du med den? Jo, men du tröskar liksom gräs och halm. Men det Gud säger här är att han kan göra dig till en trösksläde som kan tröska sönder berg. Och berget är ju hela den här rädslan och allt det som kanske går emot dig som du tänker så här, nej jag kan inte göra det. Och Gud bara, nej men jag kan göra dig skarp så du faktiskt kan krossa det där berget som står framför dig. Så skulle jag bara vilja uppmuntra dig till idag att vara inte rädd. Även om du är rädd så är Gud med dig och han vill hjälpa dig. Och han kan göra så jättemycket mer genom dig än vad du någonsin kan förstå eller tänka. Så Gud välsigna dig. Jag ser tillbaka här och har med oss Christian Mölk, pastor i Pingstkyrkan i Härnösand. Och jobbar mycket med migrationsfrågorna, alltså är snarare utvisningar av kristna människor på helt knasiga grunder. Mm. Därför några månader sedan så briserade den här skandalen så att säga. Mikael Grenholm och hans gäng gjorde ett test som det kom kritik och där de sa att men det här är ju inte deras frågor. Och då började du publicera frågor. Så du har ju en lång lista på vad som faktiskt har sagts av Migrationsverket i bedömningar. Var fått därifrån för det första? Från protokoll från asylsökande afghaner som blir kristna. De har skickat det till dig? Ja, och från också mina egna medlemmars protokoll. Hur många, om man tar in och läser upp, du har i församling människor som har varit muslimer, som är nu kristna, bland annat afghaner. Hur många är det som du har där i din omkrets så att säga? Ja, ungefär? Kanske ungefär har det varit
30 stycken i Timrå och ungefär 30 stycken i Härnösand. Ja. Så det är väl någonstans där i våran region. Sen finns det ju många församlingar som har också många, många fler. Ja, det är jättemycket i Sverige. Jönköping, Linköping, Göteborg, det finns ju överallt. Mm. Så det är ju ett nationellt skeende. Mm. Verkligen. Men vad har du för exempel här då? Jag tänkte på, och möjligtvis skulle du kunna svara, vad står det i Matteus 10:34? Eller någon tittare kanske som skulle kunna på rak arm citera Matteus 10:34. Tror du det? Nej. Nej, men det har jag faktiskt. Johannes 3:16 kan jag utantill på rak arm och flera andra bibelställen, men just den kan inte jag. Nej. Jag vet faktiskt nu, för att jag har läst den här tidigare. Ja, precis. Precis. Man kan citera i alla fall. Det var ju en av frågorna i det här testet. Precis. Som folk inte trodde på. Det kan man ju faktiskt inte ställa en sån fråga till en konvertit. Nej. Som inte har växt upp ens med den kristna tron. Inte ens du och jag skulle kunna svara på den. Nej. Om vi inte hade läst på innan. Men den frågan ställs till en konvertit. Och jag har ju det citatet här. Och det inleds med att personen frågar: har ni diskuterat svärdverserna i Bibeln? Och när jag först läste det tänkte jag, vadå svärdverser? Jag har aldrig talat om det uttrycket. Jag har läst teologi, jobbat som pastor i 15 år. Mm. Aldrig hört det uttrycket. Jag pluggade teologi också. Jag pluggade teologi i 5 år. Jag har varit som pastor i många, många år. Jag pluggade teologi hos ateister. För så är det. Uppsala universitet man pluggat där är folk som inte är kristna. Mm. Som undervisar. Inte ens det här. Fram folk som är kritiska mot Bibeln och undervisar om Bibeln. Mm. Så har jag mött termen svärdsverser. Nej. Och det finns inte i kristna sammanhang. Nej. Så jag var tvungen att undersöka det där. Och det är ju alltså ett begrepp inom islam. Mm. Och det finns en svärdvers i Koranen. Och därför finner det väldigt märkligt varför en konvertit får frågan: har ni diskuterat svärdverserna i Bibeln? Och då hänvisar till den Matteus 10:34. Där Jesus pratar om att han inte har kommit för att skapa fred på jorden, utan han har inte kommit med fred utan med svärd. Mm. Vilket då betyder, så som vi förstår det, att Jesus kommer för att... Och det, om du blir frälst och din familj inte accepterar det, så kanske det blir som ett svärd mellan er två. Liksom, att ni delas liksom, för att de accepterar inte det. Och på sådana sätt. Och det här är ju ingen ny tolkning. Det här är ingen omtolkning. Det här är kyrkans tolkning från alla tid. Från dag ett har det varit en tolkning att det här handlar inte om svärd, utan det handlar om, det är en allegorisk bild för hur det splittrar familjer på ett hårt sätt, för att evangeliet är mycket viktigare. Det kan skapa smärta. Men det är inte ondska och svärd. Och tolkningen också genom Jesu liv, så använder han aldrig svärd. Så att om man bara kollar på honom själv och hur han själv talar Jesus, så är det väldigt uppenbart att det inte är en svärdsvers. Mm. Och många muslimer som jag har mött, som då vill bli kristna, de vill bli kristna just för att de har sett, de vill följa Jesus som är liksom går kärlekens väg, fredens väg. De vill lämna våld och krig bakom sig. De vill inte ha med det att göra längre. Mm. Och så får de då sådana här ifrågasättande frågor. Som till exempel, det finns, Jesus pratar ju också om svärd och krig. Liksom. Men då har ju Migrationsverket helt missförstått vad Jesus menade. Och jag har också exempel här på hur en utredare ifrågasätter en konvertit som vill leva fredligt. Mm. Med att under korstågens tid så krigar ju också kristna. Liksom. Mm. Och det ska tydligen han stå till svars för idag, tydligen. Så det är ju helt bisarrt. 1000 år senare. Ja, det hände för 1000 år sedan och än idag ska tydligen... Och de var inte ens kristna, seriöst, om man läser vad och hur de följde i alla fall inte Jesus, så kan man ju säga. Men det, då ifrågasätts hans tro på Jesus som en fredlig fridsförste. Därför att under korstågens tid så krigar ju kristna. Och då får han avslag liksom, för att Migrationsverket har en... syn på den kristna tron som är i grunden felaktig eller skev skulle jag vilja påstå. Gravt skev. Mm. Eller inte alla utredare. Det finns också bra beslut och protokoll. Ja. Men i det stora hela så är det godtyckligt, rättsosäkert och baserat på kunskap. Att man blir kristen, att man blir kristen på grund av kunskap. Och det är ju få som egentligen blir det. Men, ja, du har sett mycket kunskapsfrågor. Frågar om kunskap. Och också, jag har också läst, men skulle inte du jämföra andra religioner? Du blir kristen, har du inte jämfört alla andra också?
Exakt. Jag har ju ett bra exempel. Ett citat här. Jag kan läsa det. Mm. Det här ställer då en utredare på Migrationsverket till en konvertit. Det finns ju massa religioner. Judendom, buddhism, hinduism, asatron. Varför valde du just kristendomen? Och då svarar han då. Alltså, jag har inte forskat andra religioner. Varken hinduismen eller något annat. Jag läste bara om kristendomen. Men då frågar de så här. Ja, men om du ändå ville byta. Varför inte shoppa runt, så att säga? Se vilken religion som verkligen är bäst. Och det verkar ju vara Migrationsverkets attityd till konvertiter. Att kristen tro är någonting man väljer baserat på att man har jämfört olika religioner. Och jämfört med islam och asatron liksom. Det här är ju en klassisk sekulär syn på religion överlag. Om man inte är troende i Sverige. Mm. Det är väl ett svensk syn på hur de där kristna och alla andra religiösa är. Det är en väldigt klassisk svensk syn. Du möter den när du möter folk som inte är kristna på en fest. Du möter dem i media. Det är så här folk som inte har mött kristna, som inte känner det, som inte känner religion egentligen. Det är väl ett allmänt seriöst tänk. Det är bara att det matchar ju inte riktigt. Nej, och där tänker jag att man kan inte kräva av Migrationsverket att de ska kunna avgör om någon är kristen. Och det säger de ju själv också, att det är inte deras uppgift. Men då är ju min fråga, varför tar de då inte hjälp av oss som faktiskt har det som vårt yrke? Mm. Vi som faktiskt jobbar med konvertiter, pastorer, präster. Mm. Varför lyssnar man inte mer på oss som faktiskt vet hur man inom rimliga gränser kan avgöra om någon är kristen eller inte? Vad det är som verkligen avgör om någon har blivit troende eller inte. Här upplever jag bara, när jag ser dem generellt sett, ett förakt och ett högmod. Det är så jag personligen upplever när jag läser deras svar och bara ser vad de håller på med. Du kanske tänker annorlunda. Jag bara ser högmod, att okay, jag kan inte, eller så här, jag borde inte säga att jag kan det här, men jag agerar som att jag kan det. Jag kan allt om kristen tro, fast man märker på deras frågor, de jobbar, de kan ingenting. Ett högmod är det. Det är möjligt, det kan inte jag bedöma. Men jag kan det är min personliga åsikt. Ja, men det jag däremot kan se, det är att det är godtyckligt. Mm. Ibland kan det vara jättebra frågor och bra beslut och så. Medan under andra omständigheter kan det vara helt olika. Och framförallt kan man ju se att ungefär samma frågor och svar kan ge olika resultat. Mm. Avslag eller bifall. Just det. Och det betyder ju att hela asylsystemet mer eller mindre är godtyckligt. Och det tycker jag är väldigt allvarligt. Och då blir det rätt så säkert plötsligt. Exakt. Vi tar en kort paus här. Snart tillbaka. Kolla på det här och sen är vi snart tillbaka. Yes, amen hörni. Jag har med mig Christian Mölk här, som är pastor i Härnösand Pingst och arbetar mycket med migrationsfrågorna och framförallt och utvisningsfrågorna. Hur svenska samhället utvisar kristna migranter. Är det här rätt eller fel? Nej, det är ju bryter ju mot mänskliga rättigheter, mot svenska lagen, mot allt liksom. Man ska inte utvisa kristna till länder där kristna förföljs och mördas. Mm. Och jag anser att Migrationsverket måste stoppa det genast. Liksom. Och vad ska de göra då, Migrationsverket? Vad är vår uppmaning till dem? Ja, för det första, stoppa detta. Och för det andra, de måste lyssna mer på oss som kan någonting om detta med kristen tro. Mm. För det erkänner de själva att det har de inte, den expertisen. De behöver ta in den expertisen och kunna göra bra bedömningar. Sen är ju egentligen hela asylsystemet rättsosäkert, tycker jag. Mm. Den här konvertitutredningen som vi har släppt nyligen. Precis. Som går att läsa på Pingsts hemsida. Mm. Kan jag kolla på den här? Precis. Där kan man ju se liksom att exempelvis olika nämndemän från olika politiska partier ger olika bifall eller avslag. Sverigedemokraterna ger över 90% avslag, medan Vänsterpartiet ger avslag bara i 15% av fallen. Okay. Till exempel. Det är ganska stor skillnad. Så olika nämndemän och olika partier då? Ja. Och deras, för partierna tillsätter nämndemän ju. Så nämndemän är egentligen politiskt till, så att de ska vara liksom av folket, men det blir ju partier då. Ett annat då exempel är olika. Ja, det är olika.
Ett annat exempel är ju olika städer i domstolarna. Ja. Göteborg ger mycket större avslag än Malmö till exempel. Okay. Vad beror det på? Det är ju något som inte stämmer i asylsystemet helt enkelt. Det är skevt. Det är någonting som är skevt. Uppenbarligen. Så jag tycker att det behöver ses över. Mm. Absolut. Den här är ganska gedigen. Ja. Det är ju Maria Augustin Bergström som tog initiativ till den här. Mm. Och flera frikyrkliga samfund som har ingått i den utredningen. Kan man läsa den här någonstans? Ja, den går att ladda hem på Pingst hemsida. Pingst hemsida? Mm. Just det. Konvertitutredningen. Ja. Och den släpptes till svenska myndigheter. Och den är ju offentlig, men riktad till Migrationsverket då, på något sätt. Precis. Och den släpptes... Var det i mars eller var det... Det var någon vecka sedan. Någon vecka sedan, okej. Okay. Så den är ganska ny här, ja. Några veckor sedan. Just det. Har du fått respons på det hittills? Ja, bland annat har ju... När vi förvarnade om att vi skulle släppa den här, då var det ju fart på flera företrädare för regeringen. Mm. Och de släppte ett nytt regleringsbrev, hastigt och lustigt. Vilket jag verkligen vill tacka Gustav Fridolin för, som var ansvarig för det. Just det. Och, ja, det var bra faktiskt. Ja, det är bra. Det börjar hända saker när vi gör såna här satsningar. Men Migrationsverket ska kommentera den här utredningen på torsdag, tror jag att det är. Okej. Ja. Så vi väntar på svar här alltså? Ja, i alla fall på deras, vad de tycker om den. Mm. Intressant. Vad tror du? Vad hoppas du på? Jag hoppas att de tar till sig av kritiken. Mm. Och ser över systemet och stoppar utvisningarna. De inser att någonting stämmer inte. Vi kan inte riskera att vi utvisar folk till deras död. Liksom. Mm. Det är ganska allvarliga saker vi pratar om. Verkligen. Mm. Verkligen så. Men sen då, vi som kristna. Jag vet att det är många som kristna som känner sig lite kluvna i detta. Det har varit mycket debatter och en del debatter också bland kristna går ju in på bara det där med flyktingar och invandrare och den allmänna migrationsfrågan. Men hej, vi kan inte ta in hur många som helst och hamnar här. Hur tycker du att vi kristna ska, vad ska ha för typ av approach just mot den här frågan? Vad handlar det om för oss i kyrkan? Ja, jag tänker att... Vi kristna är ju först och främst medborgare i Guds rike och i andra hand medborgare i Svea rike, liksom Sverige. Och vi måste företrädesvis agera utifrån Bibeln och Guds rikes lagar och regler. Och i det är helt uppenbart att vi ska välkomna folk, vi ska berätta om Jesus, vi ska ta emot flyktingar, vi ska ta hand om folk som har det svårt och allting sånt. Det är så vi ska leva. Sen lever vi också i ett världsligt sekulärt samhälle. Och där tänker jag att vi har en uppgift att välsigna vårt samhälle, vår stad, vårt land. Liksom. Och det ska vi göra på så bra sätt som möjligt. Vi församlingar behöver ju ta en stor del av ansvaret för att hjälpa flyktingar till exempel. Vi har startat, många församlingar har startat språkcaféer, flyktingboenden, alla sådana här grejer. Det tycker jag att... Det behöver vi ta ansvar för också, delansvar i svenska samhället. Ansvar som bara välsigna in på sätt i samhället. Det tycker jag vi ska göra. Mm. Sen tycker jag inte vi ska debattera hit och dit om muslimer och flyktingar, om de ska få komma eller inte, utan det är inte vår sak. Vi ska välkomna människor, vi ska ta hand om dem, vi ska berätta om Jesus och vi ska hjälpa dem liksom. Mm. För jag tycker många att många blir också rädda just för de kulturella skillnaden och så att Sverige tar sig över muslimer och sådana saker. Men det här just handlar ju om också de som blir kristna. Alltså vår kamp är ju inte mot islam, mot muslimer, mot flyktingar, mot invandrare, utan vår kamp är ju för Jesus, att berätta om Jesus. Vår kamp är för människor som har det svårt, att hjälpa dem. Det är vårt fokus, mitt fokus i alla fall. Jag vill inte vara inblandad i att vara emot en massa hit och dit, utan istället få vara en del av att välsigna andra människor. Så tänker jag. Verkligen. Alltså Guds rike är för att utbreda. Så vi som sätter gränser ibland och sådana saker, men vi får inte tänka att vi har en liten gud för den heller. För det kan man nästan bara fundera på ibland, säger jag personligen ärligt talat.
alltså när man blir rädd för att men Sverige kommer att ta sig över av muslimer och såna här saker och hit och dit som man hör folk säga. Bara, ja men idag tar Sverige över ateister. Ja. Alltså, mitt fokus är att se Sverige frälst. Jag är pastor, jag är präst. Jag ska predika Jesus. Mm. Ja, men det är mitt fokus. Jag tror att det här ingår i Guds övergripande plan för de här onådda folken som faktiskt finns i Afghanistan, Iran och andra länder. Vi har jättesvårt att nå med evangeliet till dem. Men nu har Gud sänt dem till oss. Vi kan berätta om Jesus här, välsigna dem, hjälpa dem. Sen kanske några sänds tillbaka till Afghanistan mot sin vilja visserligen. Men där kan de faktiskt också få vara ett ljus i mörkret och få vittna om Jesus för vänner och bekanta där. Just det. Så bra. Vad får du för respons från kyrkor idag? Du har ju suckat ut näsan ganska rejält nu. Under framförallt sen 2019 starten någonstans där, va? Så är det väl. Vad är det du möter? Det är ju väldigt många som hör av sig till mig och vill ha hjälp. Tyvärr kan ju inte jag hjälpa alla liksom. Och framförallt inte med juridiska frågor. Jag är ju inte jurist. Jag är ju pastor liksom. Men det finns ju en sån oerhörd stor folkrörelse för flyktingar som inte nödvändigtvis är kristna allihopa. Alltså, en jättestor rörelse, jättemånga människor som engagerar sig för flyktingar. Och som, där vi kan få hjälpas åt kanske till och med och hjälpa flyktingar. Även och andra grupper som inte är konvertiter. Så att jag får mycket respons från folk som behöver hjälp. Det är ju jättemånga som har det svårt just nu. Väldigt många människor som har fått avslag på asylansökan, ska utvisas. Kanske lever på gatan i Frankrike för att de inte har någon annanstans att ta vägen. Alltså det är ju en fruktansvärt miserabel situation för många. Just det. Vi ska ta en kort break här och sen snart tillbaka. Så kolla på det här nu och sen är vi snart tillbaka. Romarbrevet 1:16 säger att jag skäms inte för evangelium. För det är en Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Först för juden och sen för greken. Jag vill dela med mig snabbt en vittnesbörd från mitt egna liv. Jag själv föddes i kyrkan. Jag växte upp i kyrkan. Mina föräldrar var kristna. Hela min släkt var kristen. Det fanns profetiska ord över mig över att jag skulle dela evangelium över hela världen. Men det var ett problem. Jag skämdes mycket för den Jesus som bodde in i mitt hjärta, som fanns i mitt liv. Jag skämdes totalt. Mina vänner visste inte vem jag var. De visste inte hur jag levde, vad jag trodde på. Och jag brukar läsa de här, just den här versen, att jag skäms inte för evangelium. Jag brukar läsa den versen och jag märkte, wow, det här är ett problem. Hur ska jag bli fri från det här? Okej, svaret vid det här finns i att du helt överlåter dig till honom 100% en gång för alla. Det innebär det att du sätter dig ner i ditt egna rum och du säger, Gud, jag ger allting till dig, all min rädsla, oavsett vad folk tänker om mig, vad de tror om mig, jag ger mitt liv till dig. Här, när du gör det i tro, så kommer nåden att komma in i ditt liv, att stiga ut och vara frimodig över vad du bär, över den Kristus som finns i dig, i ditt hjärta. Okej, så jag vill uppmuntra dig att dela med dig Jesus till en person varje dag för resten av ditt liv. Oavsett vad din kallelse är, oavsett är du pastor, är du businessman, vad än du är. Dela med dig Jesus, för det finns människor ute i den här världen som behöver den Jesus du bär på. Den behöver den kärlek du bär på, det ljus du bär på, den värme och den glädje du har. Så min vän, idag vet att hela himlen är med dig, hela himlen tror på dig och hela himlen bor i dig. Det här är det som jag vill säga till dig idag. Var välsignad. Yes, hörni. Och jag har med mig Christian Mörker och vi har brinnande, inte debatt, men samtal här och bara lyfter viktiga frågor. Det som händer i Sverige idag när kristna systrar och bröder till oss blir utvisade. Där Migrationsverket säger, hej, du är inte kristen. Och vi andra kristna som råkar vara svenska här står ju frågande till deras resultat. Vi ser
helflippade. Och det är inte bara politik hur mycket vi kan ta in, utan här handlar det om bedömningar på vem som är kristen också. Hur en svensk myndighet bedömer tro. Ja. Och hur en svensk myndighet, och egentligen hur Sverige som nation ser på kristen tro. Mm. För en myndighet utövar ju liksom att vara Sverige. Ja. Och du har ju mött väldigt många konstiga saker. Mm. Man bara så här, ska vi lita på myndigheterna? Alltså i bedömningen av kristen tro anser jag inte att de har kompetens att bedöma det. Mm. Och det kan man ju se gång på gång när man läser de här husförhören som de gör med konvertiter. Mm. Men sen också att de verkar ju, de säger en sak och gör en annan ibland också. Jag har ju flera exempel på att de säger att de inte gör sådana här kunskapsförhör som vi har påvisat i, som det här testet lyfter fram till exempel. Men här har ju ett citat, eller så här, från ett protokoll där det förekommer 21 kunskapsfrågor till samma konvertit. Alla de ska han svara på liksom. Hur många lärjungar hade Jesus? Hur firar man jul? Hur firar man påsk? Vem är den heliga ande? Alltså sådana här frågor liksom. Mm. Och då ska det bedömas sen om han är genuint kristen eller inte. Jag har ett annat exempel. Att ibland kanske då Migrationsverket säger att okej, vissa kunskapsfrågor kanske att vi ställer dem. Men då är det framförallt för pastorer. Eller de som har studerat teologi. Exempelvis då. Ja, afghanska teologer och pastorer. Har du hört talas om många sådana? Nej. Men det säger de, det kan de i så fall ställa kunskapsfrågor till dem. Okay. För att avgöra om de verkligen är kristna. Om du är pastor. Men jag har ju ett exempel här på hur de ställer kunskapsfrågor, väldigt svåra kunskapsfrågor till en analfabet. Som de skriver själv att han är analfabet. Och jag råkar känna den här killen, för jag har döpt honom. Och de ställer ju liksom sådana här frågor som, vad är skillnaden mellan Pingstkyrkan och Svenska kyrkan? Mm. Och jag menar, det är ju inte något jag har undervisat om i församlingen för hand liksom. Alltså, men tydligen ska det avgöra om han är äkta troende eller inte. Och ett annat exempel som de ställer till honom då, frågar om att Bibeln, han menar ju att en av anledningarna till att han blev kristen var ju för att han ansåg att kristen tro är en fredlig religion. Just det. I motsats till islam som han har upplevt som väldigt våldsam. Mm. Men då ifrågasätter de det, eftersom det finns ju våld även i Gamla testamentet. Mm. Och då menar de att han har fel i att kristendomen är en fredlig religion. Och då bedömer de snarare att han har rätt eller fel, inte vad han tror på. Ja, känner. Att hans svar inte är trovärdiga. Mm. Och så får han avslag på grund av det. Ett annat exempel som de också ställer till honom just är ju det här med hur man firar påsk. Mm. Och de tycker inte att han kan tillräckligt mycket om det. Men jag menar, vi pingstvänner, vi är inte så liturgiska av oss. Vi är liksom inte, firar inte på det sättet som kanske man gör i Svenska kyrkan. Och därför, vi firar ju till exempel mer med fest, måltid. Vi har, i Norrland brukar vi ha liksom knytkalas med våra internationella vänner liksom, och så vidare. Så han har ju svarat liksom så som vi gör, men det duger inte. Jag har ju ett till exempel som kanske är ett av de mest absurda som jag tror många har hört talas om. Mm. Allhelgona gudstjänsten. Ja. Just det. Det är ju så att man skrattar liksom. Ja. Där, det var ju en som skickade ett protokoll till mig via Facebook då. Där hennes vän har varit på förhör hos Migrationsverket. Mm. Och där de först säger att de konstaterar att han har goda kunskaper om kristen tro. Så de accepterar det. Mm. Men, säger de, Migrationsverket anser att den förklaring du har gett till hur lite du förstod av allhelgona gudstjänsten inte är godtagbar. Så därför fick han avslag. Han kunde inte återge exakt en allhelgona gudstjänst. Oh, yes. Alltså, ska man hade varit skratta på eller gråta? Ja, precis. Alltså, jag skrattar ju åt, fast det är bedrövligt. Ja. Men det är jag börjar bara skratta. Men så här är ju alltså det svenska asylsystemet. I vissa fall i alla fall.
här killen då fick ju avslag alltså, på grund av att han inte kunde förklara en allhelgonagudstjänst. Det kan inte ens jag göra. Jag skulle också fått avslag om det gäller mig i det här fallet. Liksom. Så, det finns så mycket brister i systemet att jag anser att vi måste stoppa det här nu. Vi måste sluta utvisa kristna. Vi måste, som jag anser, betrakta konvertiter som kristna tills motsatsen är bevisad. Mm. Så kan Migrationsverket ägna sig åt att... Betrakta konvertiter som kristna tills... Tills motsatsen är bevisad. Just det. Tills kan bevisa att de inte är troende, att de inte alls går till kyrkan. Mm. Att de inte alls, ja. Då kanske du i så fall kan bedöma att de inte är troende. Men tills dess... Ja. Och vad väntar vi i den utvisningen då? Det är mycket Afghanistan framför allt. Som kanske i andra länder också. Mm. Men det som jag har hört mest om, det är Afghanistan i dagens läge. Ja. Vad är det som väntar dem där? Varför är det så farligt? Ja, för det första är det ju enligt afghanska konstitutionen dödsstraff på att lämna islam. Så afghansk lag? Mm. Det är ju olagligt och det är ju... Dödsstraff på det. Och för det andra så är det ju... Alltså Afghanistan som land är inte speciellt... Alltså, rättssystemet där funkar ju inte speciellt bra där heller. Mm. Så i många fall har de ju sharia-domstolar istället. Ute i byarna till exempel. Och sharia-lagen är inte heller speciellt positiv mot konvertiter. Mm. Så även där riskerar det ju naturligtvis döden. För det tredje så har det ju talibaner som också attackerar på många ställen i landet. Så det är ju livsfarligt bara att vara där liksom. Mm. Och för det fjärde så har det ju släkt, bekanta som... Heder. Ja, som kan uppleva att han har blivit kristen, man får inte lämna islam, så straffet för det är döden. Så det är ju oerhört farligt för en konvertit att återvända till Afghanistan. Mm. Just det. Vi tar en kort paus här. Vi ska också ta med oss in Magdalena Storsjö. Men du är kvar här. Ja. Jag ska med, men... Så ha på den här lovsången nu som vi ska höra på här. Och vi också bara står i bön, Christian, för detta. Vi talar om det här, vi agerar för det. Och vi lyfter också fram det för att vi vill lyfta frågan här från Mission Sverige. Så tack att du är här verkligen. Vi också står i bön, så ha på den här lovsången nu. Och snälla, vi lov också att med och be för det är faktiskt dina kristna syster och bröder som lider och drabbas av detta. Men vi ska höra på en låtsång nu och sen är vi alldeles tillbaka. Och då har vi också med oss Magdalena Storsjö här i studion. Yes, hörni, då är vi tillbaka här och jag har Magdalena Storsjö med mig. Ja, välkommen hit. Tack. Välkommen in i studion. Och du är ju känd mest för att du hör Guds röst. Det är väl så det är. Tilltal från Gud. Och du var med sig tidigare och bara delade din resa där med Herren så starkt. Men du har också lite erfarenhet, din familj har också lite relation just med invandrare och sådana här saker. Mm. Ja, det var ju kanske några år, kanske lite tillbaka i tiden. Mm. Sverige har ju kallnat ytterligare sedan dess, men som har sökt asyl och fått avslag och men har landat lite i familjens hjärtan och främst mina föräldrar som har haft några stycken som de har fått tagit sig an och tagit hand och verkligen suttit med Migrationsverket och grottat in sig. Och, Just det. Ja, det är en resa verkligen. Ja. Och jag känner så många, inte så många, men flera som tar hand om invandrare och går med dem och det verkligen blir som extra barn för dem. Ja, det är det. När det kommer andra nära på hjärtat. Och så. Men Christian, vi är lite nyfikna här jag och Magdalena på, för vet vad du gör nu. Men din resa dit, hur var den? Ja, jag har väl kanske alltid haft ett hjärta för nya människor. Ja. Jag är väl evangelist i hjärtat. Mm. Och kanske också alltid velat se människor som inte passar in och så. Mm. Jag är själv halv invandrare, så det är väl också liksom... Du har din pappa där uppe. Ja, precis. Just det. Så att, precis. Så att jag har väl alltid haft något slags hjärta för det där. Mm. Men jag minns ju hur det var en vår strax innan sommaren, för några år sedan.
som jag på något så konstigt sätt kände någonting i min ande. Jag kan inte förklara det på något annat sätt, men jag bara upplevde någonting liksom är. Jag bara, vad är det här? Och det släppte inte. Så jag tänkte att jag måste be över det här. Mm. Jag bad och liksom kände att nej, men någonting är på gång. Någonting är på förändring liksom. Mm. Så jag bad och så bestämde för att jag ska ta det här sommaren nu och ta liksom som en slags bönefaste period. Mm. Så jag bad liksom, gick ut och tog långa bönepromenader och frågade Herren, vad är det som är på gång? Och jag kände någonting händer inom mig. Mm. Jag fick ett nytt tungotal till exempel. Det var ju också väldigt konstigt. Wow. Men sen allt eftersom jag bad och sådär, ju mer öppnades dörrar för mig i detta området med integration. Vi startade integrationsråd. Vi gjorde en stor satsning på Lappis. Och så vidare och så vidare. Jag började skriva om det här. Det började uppmärksammas. Och det var som att det flöt på liksom. Att jag förstod att Gud vill använda mig på det här med integration. Mm. Så, och sen dess har jag väl fortsatt liksom. Mm. Wow. Mm. Wow. Tänker just kring konvertit och så här. En stor fråga som många ställer, det är ju så här, ska vi lita på dem? Är de konvertiter på riktigt? Mm. Vad tänker ni kring det? Alltså, ni har hört frågan förut. Absolut. Man kan ju börja med att säga att i den här utredningen som vi har gjort, då har vi tittat lite på det där. Rätt till tro. Ja, konvertitutredningen. Och där kan man ju då se att högt räknat är 11% inte längre med i församlingen. Mm. Efter beslut och avslag eller vad det kan vara. Mm. Och det är högt räknat. Och det i många fall beror det ju på att ja, två av dem har dött. Mm. Och ett antal andra... De har dött? Ja, två stycken i den här utredningen. Då, okay, har, ja. Det är ju därför de inte är med liksom längre. I församlingen. Några andra har ju liksom lämnat landet. Mm. Och församlingen har inte någon kontakt med dem längre. Mm. Och så vidare. Så det finns ett antal som inte är med i församlingen efter avslag och sådär. Men högt räknat är det 11%. Högt räknat? Ja, med tanke på att två av dem har dött. Och lågt räknat så är det 89% då. Efter att de fått avslag av Missionsverket. Hej, du är inte kristen. Mm. Så de fortsatt kvar i församlingen. Ja, precis. Och jämför det då med att 68% får avslag. Mm. Det betyder alltså att det är en väldigt hög siffra av dessa då som vi betraktar som äkta kristna. Mm. Som faktiskt inte blir trodda. Och ska utvisas. Vad tänker du, Magdalena? Ja, men jag tänker att utgångspunkten måste ju vara att lita på att människor hittar Gud. Mm. Tänker jag. Att det sås ett frö. Just det. Sen har jag också... Vi har ju metoder för hur vi jobbar. Mm. För att avgöra om någon är troende eller inte. Och som pastorer. Ja, precis. Mm. Och jag har ibland varit tveksam. Och då har jag... tagit hjälp av afghanska ledare som är duktiga på att avgöra sånt. Och de kanske också är tveksamma. Och då förlänger vi liksom proceduren. Mm. Och till slut kanske de lämnar. Mm. Eller så kan det faktiskt vara så att de växer i sin tro och faktiskt får en tro. Även om det började på ett felaktigt sätt. Så kanske det faktiskt händer någonting när de får höra om Jesus. Läser Bibeln, sjunger lovsång. Vi har ju en levande Gud som kan göra något i deras hjärtan under processen. Guds ord är levande och verksamt. Jag träffade en kille som berättade för mig att när jag först kom till kyrkan, då var det för att få uppehållssäsong. Det stämmer, ja. Jag erkänner. Men nu har det gått ett år eller två och nu har jag en tro på Jesus på riktigt. Mm. Skulle jag utvisas idag skulle jag fortsätta vara kristen oavsett. Liksom. För jag har verkligen mött Jesus under den här tiden. Mm. Så Gud kan faktiskt göra någonting även i deras hjärtan. Mm. Just det. Wow. Och vi hade en broder här i studion för ett antal veckor sedan som berättade, jag vet inte om det var i tv eller om det var utanför kameran, men han bara berättat att när han döper och har dopkurser så säger han att läget i Sverige idag är att det här är inte bra för dig. Du får inte stanna på grund av att bli kristen. De tror inte på dig. Kanske nästan tror på dig ännu mindre om du döps. Så att du och det här kommer folk få veta om i ett hemland. Mm. Så att du kommer få ett dödsstraff. Men det här är vad
dopet innebär. Det här var Jesus har gjort för dig. Han har dött för dig, han har uppstått för dig. Det här är dopet liksom. Och så berättar han om det. Men också sätter en tydlig, liksom inte gräns, men bara kommunicerar det. Att det är inte så bra att göra det här för att få oss kvar i Sverige. Det är nästan rent av i dagens läge kontraproduktivt. Men ändå döpes det människor i Sverige på löpande band. Det är fantastiskt. Det är mäktigt. Och då är det inte bara att det handlar inte om bara politik. Då är det också bara frågan här, hej, vad gör Jesus i Sverige idag? Exakt. Halleluja. Det är vackert och det är starkt och det är dyrbart alltså. Och Gud har en plan när han gör så här. Han sänder dem hit, de får höra evangeliet här. De får möta Jesus och så kan de antingen själva eller nästa generation kan återvända till sina hemländer när det är fred i landet och evangelisera, missionera och så vidare. Så att Gud har en tanke med det här, det är helt övertygad om. Just det. Du ska snart lämna oss här. Jag ska säga hej då till dig snart. Men Magdalena, har du några mer frågor här? Nu har jag hört på Christian här. Ja, men jag har ju suttit och lyssnat nu. Ja. Man blir ju både beklämd över hur vi i Sverige behandlar, men samtidigt uppmuntrande att höra att det ändå är så många som... Och jag tror att ditt arbete väcker upp oss kristna. Både i bön och i... Ja, det är tankeväckande, verkligen. Verkligen. Har du mer som du vill säga eller fråga? Eller kanske varit svar på alla frågor? Ja, precis. Alla frågor har fått sitt svar. Nej, inte vad jag kommer på så här rakt av. Ja, men härligt. Men Christian, om du får säga något sista ord här bara till oss och de som tittar nu. Liksom. Vi tar en hel del om vart vi är i Sverige, då, så att säga, vart läge. Vad ska vi som kyrka göra idag? Nu? För nu har vi gått en bit framåt och varit massa utredningar och sådana bitar. Hur ska vi be in i detta? Hur ska vi agera i detta? Var ligger landet? Vad behöver göras? Jag tycker att på individnivå ska vi fortsätta kämpa för våra bröder och systrar. Liksom. Hjälpa till så mycket vi kan. Liksom. Ta oss an människor och engagera oss i deras utredningar och hjälpa dem hitta bostad och alla sådana här grejer. Men som kristenhet tror jag att vi behöver enas. Alltså i andra sammanhang så kan det uppfattas som en ekumenisk katastrof liksom, i mitt synsätt. Liksom. Men i det här så tycker jag att vi i svensk kristenhet, alla kyrkor borde enas om att Migrationsverket måste nu stoppa de här utvisningarna. Är det någonting vi kristna borde kunna vara överens om så är det att man inte ska utvisa kristna till länder där kristna förföljs och mördas. Så jag vill verkligen uppmana alla samfund, kyrkor att sluta upp i den här kampen för våra bröder och systrar. Liksom. För det vi har gjort mot dessa våra minsta bröder och systrar, det har vi gjort mot Jesus. Liksom. Så det är ju en ledstjärna för oss tycker jag ska vara. Just det. Hur ska jag som människa, som lärjunge, be in i detta på min kammare? De specifika bönämnen som behöver det här måste vi ha genombrott i, eller vad vill du se? Jag vill se att politikerna faktiskt gör en förändring. För ibland upplever det som att Migrationsverket skyller på politikerna och politikerna skyller på Migrationsverket. Och då skyller Migrationsverket på domstolarna som skyller på politikerna och så håller det på liksom, fram och tillbaka. Wow. Någon borde ta ansvar. Liksom. Vi i kyrkor påpekar och kritiserar och säger liksom att vi uppmärksammar dem på de här bristerna i rättssystemet. Och nu måste faktiskt politikerna också ta ansvar. Sverige ska inte ens riskera att bryta mot mänskliga rättigheter. Det är helt absurt att ett västerländskt civiliserat land som Sverige faktiskt gör det. Och inte respekterar de här afghanernas religionsfrihet till exempel. Att bara blotta misstanken om det borde ju få ansvariga politiker att stoppa det här, liksom, tycker jag. Verkligen. Och jag själv också ser att alltså vi ska be inför ännu fler frälsta. Gud håller på med någonting. Mer eld, mer ved på elden. Ja, absolut. Verkligen. Ja, men tack att du varit här, verkligen, Christian. Tack själv. Tagit dig tiden och delat med oss, verkligen. Det är så viktigt. Och du är välkommen tillbaka. Vi vill gärna ha bättre goda nyheter nästa gång. Vi hoppas på det. Och det är viktigt.
Men tusen tack, broder. Ja, älskar dig vän att du varit här. Gud välsigne dig. Tack. Och du är kvar, Magdalena. Jag ska tala mer med dig och vad Gud har lagt på ditt hjärta. Så häng kvar. Den här kvällen är inte slut. Vi ska hålla på en lovsång nu. Och sen är Magdalena här. Jag ska tala med henne. Och jag tror att jag vill fråga henne om hur man ska höra Guds röst. Vi får se vad Herren talar om. Men det här kommer bli en väldigt spännande kväll här framöver. Så häng kvar. Lämna oss inte. Vi är snart tillbaka. Yes, hörni. Och då har jag med mig här Magdalena Storsjö. Välkommen hit igen. Du var ju här alldeles bara för en stund sedan. Ja. Men gott att ha dig här verkligen. Tack. Du var ju här bara häromdagen. och vad det är din story. Men för kort för de som inte såg dig då. Mm. Vill säga någonting kort bara om vem du är. Vem jag är? Ja, men, vem är du? Vem är jag? Nej, men jag är ju en vanlig människa helt enkelt. Mm. Som började egentligen ta mig tid att söka Gud. Mm. Och som Gud också har öppnat öron och ögon. Och, ja, men egentligen mitt inre. Mm. För att höra hans just det. Tilltal och ja, vad han vill. Helt enkelt. Just det. Och du, många känner dig för, som den som delar de här tilltal från Herren. Ja. Från Gud på Facebook. Under 4 års tid nästan. Ja. Men det var ju en resa som verkligen var att Gud seriöst initierade det. Ja, ja. Ja, han gjorde ju det. Så du tog ju tid med honom. Det kommer från att du, som du själv sa, att du inte hör någonting alls. Andligt döv och blind. Andligt döv och blind. Ja, ja. men efter en lång resa så började du ta tid med honom. Mm. På ett speciellt sätt söka honom. Du var i grupper, växa grupper där alla andra hörde utom jag tyckte, du. Jag upplevde det verkligen som att alla var jätteprofetiska, men inte jag. Just det. Och sen så började du höra Guds röst och tilltal. Och jag fick ju verkligen bulta på dörren. Du fick länge bulta. För att, hur länge då? Nej, men alltså jag bestämde mig då för att jag skulle söka Gud, för att jag ville ha den här närvaron. Alltså jag ville kunna du vara, vill, alla hunger efter det? Ja. Alltså jag vill, kan andra komma in i Guds närvaro så här så vill, då måste det ju finnas för mig. Var ju tanken. Ja. Så att jag började ju medvetet söka Gud och avsätta tid för Gud. Men det tog nog 9 månader innan det. Av bedjande och bultande och, ja. Och torka nästan. Ja, det var, oj, jag har varit så sur på Gud. Och det har varit både härligt och liksom, men alltså tyst. Ja, just det. Men alltså, vem är Jesus för dig? Ja, det är ju... Och också, vem är han, var han då? Vem är han idag för dig, om man säger så? Ja, men han har det ju... finns en resa här också, ja, på så det... sätt, antar jag. Precis. Ja, precis. Men han har ju alltid funnits. Ja. Jag är ju uppvuxen i troende familj. Det är ju en välsignelse. Ja. Gud har alltid funnits. Mm. Gud har alltid varit den tryggheten och den jag har vänt mig till. Men på något sätt nu är han ju mer levande för mig. Liksom. Alltså, om jag säger så här, nu är det en tvåvägskommunikation. Förut kunde jag ju uppleva att det var det. Jag som tjatade på Gud. Liksom. Mm. Men att nu... Tvåvägskommunikation? Ja, precis. Ja, men lite som upplever att vi du att han lyssnar på dig också? Ja. Ja, men han får ju stå ut med mig. Han får ju stå ut med mig. Hur är det för dig? Hur ser er relation ut just? Ja, men just alltså som den är nu, då är det ju en ständig dialog, kan jag tycka. Jag kan ju gå omkring liksom, men varför är det så här? Ja, men kan ju Gud säga därför att det är så här? Eller, nej, men det är en dialog som ständigt är öppen. Just det. Sen är man ju skeenden i livet. Det kan vara mycket på jobbet, det kan vara så där. Men ja, jag kommer tillbaka liksom in i... Och vet inte, vi pratade om det förut, att han har ju slutat väcka mig på nätterna nu. Ja, precis. Sen november där någonstans. Sen november, precis. Mm. Och till allas chock och bara, nej, ja, så oj, kan det inte vara. Många blev ju jättesura. Du visste om det här, det ska inte vara från... visste ju om det, men jag visste ju inte när det skulle ske. Men när jag vaknade den morgonen och inte hade blivit väckt så kände jag bara att, ja, då var, det var det. Och då sa Gud direkt till mig att nu är grunden lagd. Nu i grunden. Så det är inte så att resan är över. Nej, den har grunden bara börjat. Den har börjat. Det här var ju plötsligt ganska spännande. Ja. Ja, men så är det ju. Gud är ju så. Ja. Han är ju... Vad tror du, eller vill du säga det ens en gång och så kommer näst? Nej, det, inte det, nej, jag vet ungefär vart åter barkar. Jag sitter ju här. Jag vet ungefär vart åter barkar, men han har inte släppt på allt för mig, för att han känner ju mig.
Han vet ju att jag är ju lite försiktig. Du är försiktig. Jag är lite försiktig av mig. Jag är inte alls ute efter någon uppmärksamhet eller ta plats eller sådär. Så att... Du berättade förra programmet som vi hade dig här, just hur du fick massor av bibelord. Ja. Och du upplevde att här finns en röd tråd. Ja. Du hade då rakt ingen aning om vad det var för någonting. Och först flera år senare fick du se den röda tråden. Ja. Och hur det var att Gud faktiskt hade lagt ut, liksom bara berättat, här är min resa med det som jag kommer ta dig på. Ja. Ja, men min kallelse verkligen är det ju. Och någon bad över mig också, liksom, den här profetiska tjänsten. Mm. Och jag, men vänta nu, vad är det? Lite grann, alltså att vara profetisk. Men alltså, vad gör en sån? Ja, Gud får ju visa. Mm. Det är ju steg för steg med Gud. Wow. Och jag tycker det är ganska skönt på något vis att han, det är omsorgsfullt av Gud att han tar det bit för bit. Ja. Han väntar in oss. Och sen är det som sagt vissa saker... kan inte hänga med från mitt gamla in i det nya. Så jag vet inte om jag vågar själv höra allt vad jag ska göra. Jag tror att man är redo för det. Nej, man är ju inte, och risken finns för envis för det också. För nej, eller så springer man före Gud. Mm. Och så är det inte riktigt välsignat. Det vill jag inte heller. Grejen är att Jona, han var ju en profet. Han var ju det. Även innan. Ja, och han visste det. Och det var Guds röst han hörde. Mm. Han sa, Gud, jag vill ha ett ord från dig. Och du tar inte bara att du är nya förbundet. Här är gamla förbundet. Mm. Men ännu färre hörde Guds röst tydligt. Ja. Och han hör Guds röst tydligt. Han är en av utvalda. Ja. Wow, vilken kille. Och han bara ditchade iväg åt helt fel håll. Ja, jag gjorde vilken det. Vilken lidare, va? Ja. Och vet om det. Och vet om det. Så det är ju anmärkningsvärt. Ja. Och det är en vanlig kille. En helt vanlig kille. Att, just det. Men, så Jesus, bara ställde om frågan en gång till. Mm, ja. Det var svårare än andra gånger, ännu mer. För vem är han för dig idag? Ja, men, klyschiga på Kristus är han ju allt. Men det är han ju verkligen. Utan Jesus så är vi ju ingenting. Ja. Alltså verkligen, han är ju den som man delar. Alltså jag har ju just min det. Man och familj. Absolut, men han är ju den som leder mig och går vid min sida och som bär mig när jag faller och som lyfter mig upp ur fördärvets grop. Och, för vi är ju människor liksom. Just det. Men, ja. Jag upplever, vi ska ta en kort paus snart, men jag upplever att det finns folk som tittar just nu på det här programmet liksom, som ser den här biten och som faktiskt har kommit ifrån Herren. Mm. Någon som kanske inte är kristna och några som har... varit kristna och liksom visst kanske har honom fortfarande men kommit ifrån relationen med Jesus. Mm. Vad vill du säga till dem just nu? Det också känns att vi ska be för det kort bara också, men vad vill du säga till den personen? Det finns ju nytt liv. Mm. Det som kan ha vissnat på ytan så kan det fortfarande finnas rötter där nere. Och när Gud vattnar så kommer ju upp nytt, en ny växt. Så det finns liv. Mm. Vill du be för den personen som tittar på det här programmet just nu? Absolut. Gör vi det. Yes. Mm. Gör det. Bara kolla in i kameran här. Jajamän. Men då, Herre. Tack att du ser den här människan. Du vet precis vem det är. Du vet precis på vilken plats. På vilken... var den här människan befinner sig. Och Herre, du har dött för den människan. Du älskar den här personen. Mm. Ja, Jesus, jag bara ber att du ska möta den här just nu. Mm. Amen. Just nu. Halleluja. Bara kommer nytt liv. Nytt liv från din ande. Mm. Nytt liv och nytt vatten. Nytt flöde. Mm. Amen. Mm, vi ber om det just nu. Tack Jesus. Mm. Amen, Fader. Så bra. Mm. Jag tar en kort break här. Men bara säga till dig, det som tar emot den här bön just nu. Och Herren, jag bara känner att det är vissa som Herren berör. Du kommer bli berörd ännu mer. För det finns vissa som kollar på det här programmet. Det kanske är om flera år framöver som kollar på det här repris. Men just nu så blir du berörd. Och Herren verkligen, han älskar dig, han talar till dig och han kallar dig tillbaka till sig. Och, du kanske är ett förlorat får. Men Herren, han är en som söker efter de förlorade fåren. Jag också bara säga till dig att din identitet ska inte vara att du förlorat får. Ett förlorat får är inte misslyckat och du kanske har gjort misstag. Men du är inte misslyckad. Stor skillnad. Du kan ha gjort misstag. Kanske har gjort jättemånga misstag i livet.
kanske med dina barn, kanske har syndat och grejat, kanske har rökt på massa hasch och grejer och såna här dum saker. Men för den skull så är du inte misslyckad. Den Herren har en plan för dig, han har ett kall för dig och han älskar dig. Och han är fadern som står och väntar på den förlorade sonen. Han är herden som lämnar 99 får för att gå efter det andra. Och det här kanske är din stund då. Vill du bli funnen? Jag tror att Herren kommer verkligen välsigna dig och tala med dig. Så bara lämna inte det här. Låt dig bli funnen av honom. Tala med honom just nu och säg, Herre, jag vill bli mött av dig. Jag kommer tillbaka till dig just nu. Ta mig. Vi ska ta en kort paus nu. Har det på ett inslag just nu här. Men häng kvar och jag tror att Gud kommer vilja ta till dig ännu mer under den här kvällen. Jesus har kallat dig och mig till så stora saker. Det finns en kallelse på våra liv. Det finns en plan för våra liv som våra talanger, gåvor och personlighet inte kan ta oss till. Men som Gud kan ta oss till genom hans smörjelse och genom hans välsignelse. Och jag skulle vilja läsa ett bibelord från Romarbrevet i kapitel 4, så kommer vi läsa vers 17 till vers 21. Så står det lite om Abraham. Så står det skrivet: till fader för många folk har jag satt dig. Och det är han inför Gud som han trodde på, honom som gör de döda levande och kallar på det som inte är som om det vore till. Det allt hopp var ute, trodde och hoppades han att han skulle bli fader till många folk, som det var sagt. Så talrika ska dina efterkommande bli. Han sviktade inte i tron då han tänkte på att hans egen kropp saknade livskraft. Han var omkring 100 år och att Saras moderliv var dött. Han tvivlade inte i otro på Guds löfte, utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran. Han var övertygad om att vad Gud hade lovat, det var han också mäktig att hålla. Så här var det. Abraham, han var väldigt gammal. Han hade ingen son, han hade ingen barn, han hade ingen som han kunde ge sitt arv vidare till. Och det var jätteviktigt på den tiden att du hade en arvinge att ge ditt liv och det du ägde vidare till och förföra ditt namn vidare. Men Abraham fick ett löfte från Gud och Gud sa så här att du ska inte heta Abraham längre, utan du ska heta Abraham. Och Abraham betyder fader till många folk. Så Gud kommer till Abraham som inte har ett enda barn och han säger så här: ditt nya namn är fader till många folk. Även om Abraham då inte hade ett barn, så när han gick runt till människor och presenterade sig så sa han så här: tjena, jag heter Abraham. Alltså det han sa varje gång han träffade någon var så här: hej, jag är fader till många folk. Men problemet var att han har ju inte ett enda barn. Men som det står att Abraham lät inte sin omständighet, faktumet att han inte hade något barn, han lät inte det definiera honom, utan han trodde på Gud. Han lät faktiskt Guds löfte ge honom ännu mer tro. Han lät inte besvikelse över Guds löften och hans omständighet trycka ner hans tro, utan han lät Guds löfte lyfta hans tro. Och han fortsatte säga: jag är Abraham, jag är fader till många folk. Och han litade på Gud. Och genom att han inte gav upp så ledde det till att han till slut fick sin son och löftet blev uppfyllt. Och jag vill bara uppmuntra dig att Gud, han kallar på saker som kanske inte ser ut att finnas i oss. Han kanske säger att du och jag är modiga. Han kanske säger att du och jag är heliga, rättfärdiga. Vi är smorda Guds män och Guds kvinnor. Och vi kanske tittar på våra liv och säger att, men vart är bevisen för det? Men du och jag kan istället lite på vad Gud säger om oss. Och låta det löftet få ge oss tro. Så att vi på något sätt kan få bara låta Guds verk få ske genom oss genom att vi litar på honom. Så jag vill bara uppmuntra dig idag att Gud har kallat dig och mig till saker som vi kanske inte tror är möjliga, som våra omständigheter säger emot. Men Gud har lovat att göra stora saker genom dig och mig, så lita på honom. Halleluja, Gud är så god. Jag har med mig nu här Magdalena Storsjö. Mm. Det var så gott att ta lite igenom hur Gud berör. Och också bara känna just sista biten här, var hur människor kommer tillbaka till tron verkligen. Mm. För jag tror att det sker just nu. Det kanske är om 2 år som får kolla på repris. Jag vet inte, men det är någon som kollar på det här just de här sekunderna, ja, som blir berörd. Gud har koll. Gud har väldigt bra koll. Ja. Och det är så starkt ändå. Vi tar lite grann och bara, ska vi fånga upp det? Hur man vet när man hör Guds röst? Ja, hur vet man det? Ja, man kan höra på flera sätt. Ja. För mig är det drömmar. Ofta. Gud har ju drömmar. Bara häromdagen fick jag en dröm som jag först inte fattade.
vad var det här för någonting? Konstigt. Men sen får jag telefonsamtal, bara be över det, och sen sitter jag ett par timmar senare, sitter jag i bilen och bara så här, ja just det, den där drömmen och det där samtalet. Mm. De går ihop. Det här har Gud talat om. Mm. Och så vet man hur man ska agera, hur jag ska verka. Så då får jag ledning i, ja men du, tänk på det här. Ha med dig det här i bakhuvudet när du talar med de här personerna och si och så och så och så. Gud är så stark. För mig är det mycket drömmar. Och det började med att jag började söka drömmar. Mm. Och studera drömmar. Ja. Och hade folk som var starka i drömmar. Ja. Faktiskt en som bodde hemma hos mig. Över en helg. Så har det växt. Men också så jag sökte och studerade drömmar. Så har det växt. Och jag också förstod att jag har fått drömmar tidigare. Mm. Som jag kanske inte tänkte att de var profetiska. Men som då rakt visst var profetiska. Jag hade en som när jag var kanske 5 eller 7 år. Mm. En dröm. Mardröm faktiskt. Som återkom 2-3 gånger. Ja. Och först 25 år senare. Kom tillbaks. Eller var ja, typ 25 år senare. Ja. Kommer till. När jag började tänka på just drömmar och det profetiska i drömmar, så kom jag på den här drömmen. Men hjälp, det var ju profetisk. Mm. Det var ingen mardröm, det var en varning för vart min familj var på väg just i den perioden. Allting gick bra, också i drömmen. Men där var vi som vår familj under en 2-årsperiod. Och Gud talade om det. Det är häftigt. Och hade man som förälder då snappat upp det... Mm. Vad drömmer barnen för mardrömmar, eller vad är det som drömmer, eller om de drömmer bra drömmar och snappar upp det och tolkar det, då kanske de hade kunnat göra andra val. Ja. Who knows? Starkt alltså. Ja. Men jag också för min del väldigt ofta säger att jag vet saker. Mm. Alltså, om jag vet att himlen är blå, då är det inte att jag får någon uppenbarelse om det. Jag vet om det. Ja. Så landar kunskap i mig att jag vet att jag vet att jag vet att så här är det just nu. Ja. Så om någon har sagt det till mig, men så har jag kunskapen efteråt. Mm. Att liksom kunskapen planteras in i mig som jag hade hört det. Ja. Men jag hör inte det. Men det är så hur det är efteråt. Att det är implanterat i mig. Jag vet att okej, ja, så här är det. Ja. Så funkar det väldigt ofta för mig. Allt som oftast. Men så är det ju lite för mig också. Är det så? Ja, det är ju lite nedladdning kan man väl säga. Jag vet. Mm. Jag bara vet. Jag hör ingen röst. Utan jag vet bara. Och jag har ju fått pröva det. Mm. Man måste bara gå på det, testa och sen märker man att okej, det här funkar ju faktiskt. Ja, men precis. Det här är inte jag. Nej, precis. Och våga gå på det man får. Precis. Det är ju lite obekvämt. Mm. Men när man gör det så växer man. Ja. Drömmer du någonting? Ja. Alltså typ under den här tiden, och sådana saker? Ja, det är också. Jag fick ganska snabbt bilder och sådär och drömmar. Men under den här tiden när Gud har väckt mig, då har jag nästan inte drömt något alls. Utan det kom tillbaka lite nu på slutet. Ja, då har han talat. Sådär. Det har några drömmar som jag har vaknat och bara, det här vet jag är profetiskt. Ja. Inte alltid att jag har någon betydelse eller att jag vet varför, eller men jag bara vet. Och någon gång kanske, jag skriver ju ner, så kommer det väl fram. Ja. Men även syner har jag. Hur är en syn för dig? Ser du så här fysiskt, bara plang, ser eller? Om jag får en bild i bön till exempel, det är ju, den bara vet jag hur det ser ut. Ja. Jag kan veta i detalj hur en mur ser ut eller något, så jag bara vet. Det. En syn, det ser jag för mina ögon. Och det gör det också? Ja. Wow, då blir jag avundsjuk. och det är ju det där, det låter ju så häftigt och folk tänker att det är vissa utvalda. Ja. Men så är det ju inte. Nej. Så är det då rakt inte? Så är det absolut inte, utan det profetiska är ju för alla. Ja, Jesus. Så att det är ju att börja ta steg in i Guds. Och söka de gåvorna. Exakt. En gåva får man söka och växa i. Mm. Sök så ska ni få. Precis. Säger Herren. Ja. Nej, det är mäktigt. Och så är det. Mm. Men jag har ju också en verklig passion just för drömmar. Mm. Undervisa om det och jag gör det. Ja. Och jag vill se folk växa i det. Jag tror att Gud också har väldigt mycket drömmar för oss. Och tror också att väldigt många drömmer mer från Herren än vad de själva tror. Det tror jag. Hur funkar drömmar för dig? Ja, nu har jag ju drömt så lite de sista åren. Så att det är ju, och då har jag vetat. Det har nog också varit en jag vet bara att det här är profetiskt eller inte.
Men just när det kommer till drömmar. Mm. Sen ibland så talar man ju kanske profetiskt till folk utan att man fattar det själv, för att det hamnar i ett vanligt samtal. Att det, då är det inte ett tilltal, utan på något vis använder Gud ändå. Så att det, men drömmarna har nog varit att då har jag vetat. Mm. Just det. Ja. Wow. Mm. Gud har också mycket bilder. Ja. Alltså jag tänkte innan så här, men om man ska få en profetisk dröm, då måste ju vara att man verkligen så här, vuff, kommer in i en annan värld och har Gud tala så här. Men ja, så har man en dröm som bara är lite speciell. Ja. Massa detaljer. Mm. Man tänker på att Gud i Bibeln talar jättemycket i bildspråk. Ja, han gör det. Och Jesus talar jättemycket i bildspråk. Liknelser, hur mycket som helst. Ja. Man börjar fatta hur funkar en liknelse. Börjar man greppa med det? Mm. Och sen så talar man med Jesus samtidigt. Jag har haft många drömmar där jag förstår hälften. Ja. Andra hälften förstår jag inte alls tills Gud ger uttydningen. Men jag förstår att han är profetisk, jag skriver ner den, fattar det och det och det. Fattar absolut inte det. Sen kommer Gud och säger, du vet vad jag står för. Den där saken som du är sur på, det betyder det här. Och bara, aha. Ja, just. Så funkar jättemycket för mig. Ja. Men det, drömmar som egentligen inte känns profetiska. Men man vaknar upp och tänker så här, oj, det här är så många detaljer. Som är skarpa för mig. Ja. Det måste vara profetiskt. Ja. Mm. Men du, vi ska ta en kort paus. Ja. Sen ska vi be, tänker jag, sista biten här. Yes. Är du redo för det? Ja, go with the flow. Go with the flow. Kolla på det här just nu. Och sen ska vi be tillsammans. Så häng kvar. Och jag tror att Herren har något specifikt för dig just nu. Så häng kvar. Min kristna familj och alltid trott på Jesus. Min gymnasietid var inte så lätt och jag kämpade med mycket stress, oro, ångest, prestationsångest i många olika slag. Och tvåan var värst då jag till och med under en tid blev deprimerad. Jag var en tid då jag inte ens orkade gå utanför mitt sovrum, för saker som innan var roligt var inte roligt längre. Och samma år så var jag under nyårsafton så var jag på en konferens. Och där under ett möte, ett lovsångsmöte, så ropade jag till Gud i desperation att Gud, jag orkar inte ha det här längre. Du måste komma och göra någonting nu. Jag kastar det här till dig för jag orkar inte bära det här längre. Och i den sekunden kom han som en, var som en ström av bara frid som var full över mig. Det var nästan som att jag svävade, så jag blev så lätt. Det var som att jag hade haft en ryggsäck med tunga stenar, gått och burit den. Och jag äntligen kunde ta av mig den och kunde andas på riktigt igen. Det var en känsla som inte ens går att beskriva. En känsla som man bara kan få av honom. En frid som är utanför vårt förstånd. Och det förändrade verkligen mitt liv. Tack Jesus. Hörrni, vi ska be nu. Kvällen är snart slut. Vi ska alltid... Vi ber alltid på slutet. Mm. Så då gör vi det nu också. Ja. och jag tänker också att vi bara tar med människor in i Guds närvaro. Mm. Mm. Men Magdalena, hur... Du steg upp på morgonen. Mm. Innan jag började bli väckt så tog den rutinen bara att kliva upp på morgonen. Fast du var trött och tog tiden. Och sen började du uppskatta också tiden med Jesus. Mm. Hur kommer du in i relation med honom? Varje dag. Det är ju att avsätta tid. Mm. Att gå i den här dialogen, det gör ofta liksom hela tiden med Gud. Men när jag tar mig tid och sätter mig ner, ja, men lite som att nu sitter du och jag och pratar. Mm. Alltså, och, ja. Sen kan man ju gå runt i rummet och vi kan prata ändå, men då är det en massa annat. Men jag och Gud, ofta då kommer... Om det känns torrt, alltså, hur kommer jag in i smörjelsen då? Hur kliver in för tronen? Hur bjuder in Guds närvaro? Ja, men ibland tycker man, då får man ju torr tro. Alltså, då får jag stå på Guds luften. Och bara, det handlar ju om min identitet. Just. Att jag har klivit in i Guds luften för mig. Att jag vet att jag är ett barn för dig. Jag vet att... Och då får jag liksom... Då är det den vägen. För torra perioder, lita tror jag. På honom. Ja, precis. Amen. Och nu har det varit en tid när jag... inte vaknade, när jag, men Guds närvaro har kommit var så stark och jag har känt verkligen den här smörjelsen. Men då har ju jag varit så här, ja, då kör vi Gud. Och så till slut fick han säga åt mig att, men nu kommer jag till dig. Du behöver inte komma till mig. Så att, att bara få vara med Gud,
Det är inte bara liksom prestation att jag ska göra, jag får vila i Gud. Mm, så gott alltså. Ja. Ska vi be nu tillsammans och säga som det, och vi gör det nu. Lägg en grund här, så Herren älskar dig. Han är med, så vi bara bjuder in Jesus just nu. Han är här, men vi bjuder ändå in honom för att han ska vara helhetsperson, och vi bara säger det. Herre, vi hedrar dig, Herre. Vi vill inte tala om dig som att du inte vore här. Vi vill tala om dig som att du vore här, för då är du Jesus. Så vi bjuder in dig just nu, Herre. Vi älskar dig och prisar dig, Jesus. Halleluja. Jag bara ber om beröring för dem som är där hemma just nu. Att du kommer och berör dem. Jesus, jag ber om en touch från himlen. Halleluja, pappa. Jesus. Amen, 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 amen. Han är så god. Han är det. Vill du be för dem som tittar där? Ja, får jag bara börja med att säga att jag hör verkligen Gud säga att ja, men, du finns här. Och du känner att du längtar efter Gud. Men jag bara ser hur han står med en utsträckt hand och säger kom, du behöver bara ta handen, kliva upp och ta den. Så gör det, ta det där steget och kliv in i hans famn. Jag bara ser hur han drar in liksom i så bra. Vill du bara be för den personen just nu? Ja, ja. Ja, Gud, du ser den här personen som verkligen längtar efter dig. Och jag bara tackar dig för att du står där intill. Amen. Du står där och du står med utsträckta händer. Halleluja. Och bara längtar efter det här klivet. Ja, så bara i Jesu namn, kliv nu fram och in i Guds famn, för han finns där för dig. Han finns där för dig. Och han längtar efter dig. Halleluja, Fader. Amen, amen, amen. Jesus, också bara tror att det är någon som har problem med hörseln och kanske rent av halvdöva öron. Kanske sitter och kollar på det här med jättehög volym där hemma och be att Herren öppnar dina öron just nu. I Jesu namn, öron öppna er. Jag vet om det är någon vaxproppar eller om det är halvdöv eller vad det är. Men jag ber att öron skulle öppnas just nu i Jesu namn. Också andliga öron, men jag tror att det här är faktiskt ett fysiskt öron som ska öppnas just nu. I namnet Jesus. Halleluja, Fader. Öron öppna er. Tack Jesus. Ja, du finns också som längtar efter mer gåvor av Gud. Du har hört oss prata om drömmar och Gud har mer för dig. Jesus. Han har mer för dig. Så det är fortsätt, kliv in i hans närvaro och sök honom, för han vill ge dig fler gåvor. Han vill ge dig fler gåvor. Halleluja, Jesus. Ja, jag får också en bild av paket. Verkligen hur Gud, han har mer för dig. Jesus. Så är det. Fader, vi älskar dig och prisar dig. Jag ber om din närvaro just nu. De som kollar där hemma. Och där du är hemma. Skriv upp volymen just nu. Och bjud in Jesus. Fäst din blick på honom. Vårt program är snart slut här. Men Herren kommer bestå med sin närvaro hemma hos dig. Och bara ber Herre om fridfull sömn. Jag ber om din frid, att du kommer med ditt rikas doft, Fader. Och jag bara ser som en stor äng och en skogsdung och fågelkvitter. Och kanske dit som Herren vill ta dig. Kanske att du hör det just nu. Eller, men jag bara ser det för dig. Och Herren har frid för dig där hemma. Han har frid för dig där hemma. Och du, Herren bara tar dig till den platsen. Och det är en plats som är andlig, en plats som också är själslig. Det är ett tillstånd för ditt liv. Kan du se den här platsen? Solig dag. Kanske en varm, sen vårdag. Öppna fält och så är det en härlig, lummig, dummig dunge. Och det bara massa fågelkvitter. Och på den platsen i ditt liv vill Herren ta dig. Det finns friska källor. Det finns flera av er som jag kan uppleva just nu hur Herren förlöser någonting på insidan av er. Av detta ordet, och det är en plats som jag tror han vill ta er till, det andevärlden. Det kommer att ta sig i uttryck i ditt liv, och Herren kommer lägga av ångest och stress och bördor just nu genom den bilden. Halleluja, Far, jag prisar och älskar dig och tackar dig för just det. Jag bara förlöser det också, den friden
över våra tittare där hemma just nu. Den friden som är från dig. Att du är fridens första. Du har skapat allting underbart. Herre, vi älskar dig. Jag vill be om din välsignelse och din beröring. Din kyss över pannan. På den som tittar just nu och känner att det här berör. Tack Jesus. Halleluja, Fader. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus, Gud är så god alltså. Han är det. Han gör så mycket. Halleluja, Fader. Jag vill bara be om mer just nu. Just nu, Jesus. Fyll på. Halleluja. Jag upplever också att det finns någon som sitter och känner sig riktigt värdelös. På en, som en våt fläck på golvet. Men hur jag upplever också att Gud säger att du är inte värdelös. Du är älskad. Du är dyrbar. Du är kallad. Amen. Ja. Så är det. Så är det. Gud är så god. Han är så god. Wow, tack Fader. Och kväll är slut här, vi behöver bryta. Men tack att du har varit med, Magdalena. Tack för att jag fick komma. Så varmt välkommen tillbaka. Tackar. Gud välsigne dig, verkligen. Och det som du står i, det som Herren gör i ditt liv. Och det är så gott att ha det här, verkligen. Så välkommen tillbaka, tack. Tack. Hedrande. Och min vän, tack att du också har följt med här underbara kvällen. Vi har haft gott tillsammans och jag tror också Gud har välsignat dig. Hör av dig med vad Jesus gör i ditt liv och berätta för oss vad som händer. Vi vill stå med dig och också sprida vittnesbörden om vad Jesus gör i Sverige och i ditt och mitt liv idag. Så vi får tro för vad Gud gör, för han är på, he's on the move. Han rör sig. Men du, min vän, god natt och Gud välsigne dig. Får ha det så bra. Och så ses jag alldeles snart igen. Älskar er. Gud välsigne er. Hej då.